problem med utrustningen. Just det. Jag ber om ursäkt för att det är oskärpt att jag får följa mig. Andra matchminuten tar Vikroholm ledningen 1-0 genom nummer 14, Oskar Helmersson. Kom igen! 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 Kom igen!
nu! Under matchminuten tar Viggo Holm ledningen med 2-1 genom nummer 16, Max Bilund. Thank you.
matchen här så vi har ursäkt för att det är så jävla dåligt färgbart. Jag har försökt hitta vilka inställningar där som gör att det är bättre färgbart. Inställning. Men jag ska försöka. Come on!
Lyft upp då!
Yeah.
Come on.
Let's go!